Hallå där, välkommen till min bilkanal. Idag tar vi ett kliv tillbaks i tiden till 1984. Då testade Glenning en ny tysk bilmodell som han sa var futuristisk och hade avancerad bilteknik och den står för ett helt nytt biltänkande. Undrar vad det var för någonting för 40 år sedan. En kul detalj i sammanhanget som jag måste berätta, det är resväskorna. De som följer programmet vet att vi alltid mätte utrymmet på bagagerummet med resväskor. Men det här var så tidigt så att vi hade inte fått köpt in några standardiserade väskor som vi kunde använda varje gång till alla bilar för att göra det rättvist. Nej, det tillät inte ekonomen. Så att när vi testade bilar, då lånade vi ihop vad som fanns. Var och en fick ta med en resväska på morgonen till våra biltester. Det var då det. Nu kör vi. Välkommen till ett nytt avsnitt ur vår serie med klassiska trafikmagasin från 1978 till 2003. Nu kör vi. Ett ögonblick. Längre tid tar det inte att sätta på sig bilbältet. Ett ögonblick. Kungens frisyr på våra enkronor är ett bra mått på hur säkert du kör din bil. Från kronans överkant till kungens hår är det 3 mm. Det stämmer perfekt för att du ska kunna kolla att du har bra mönsterdjup på dina däck. Stick in kronan så här. Sätt tumnageln där däckmönstret slutar och läs sedan av. Lagen säger att det räcker med minst 1 mm mönsterdjup på däckens mest slitna ställe. Men väntar du så länge får du bekymmer med naturlagarna. Det är inte bara risken för vattenplaning som ökar. Slitna däck förlänger också bromssträckorna. Här håller båda bilarna 80 och bromsar samtidigt. Den röda bilen med 3 mm däck stannar efter 36 meter. Den blå med 1 mm däck stoppar först efter 51 meter. Det är skillnad det. Kolla däcken med en krona så får du också millimetrarna på din sida. Vi börjar med A som i Audi. Audi som har presenterat en intressant futuristisk 80-talsskapelse, Audi 100. Vi jämför Audi 100 ny med Audi 100 begagnad. Så här såg Audi 100 ut, den modellen som var med fram till 82. Och det var en bil som när den kom bjöd på en mycket hög bilteknik. Men det gör också den nya modellen av Audi 100 och kanske i ännu högre grad. Bilen fick förresten titeln Årets bil 1983 och det var synnerligen välförtjänt. För i många stycken är nya Audi 100 ett helt nytt biltänkande. Men låt oss börja med att titta hur det står till på prissidan. För Audi 100 är ju en stor och ganska dyr bil. Priserna är från 85 500 till 137 600 kronor. Bränsleförbrukningen från 0,77 till 0,97, allt beroende på motor, och servicekostnaden de 3000 första milen låga 856 kronor. En så pass stor bil som Audi 100 har givetvis goda innerutrymmen. Och det gäller inte minst framsätena, där stolarna är sittriktiga som gamla länstolar och har rika inställningsmöjligheter. Det betyder inte minst en bra körställning både för lång och kort förare. Den inre säkerheten är hög och instrumenteringen bjuder på en fin överskådlighet. Reglageplaceringen är logisk. Värme- och friskluftsanläggningen får också ett högt betyg. På en minut byts hela 12 kubikmeter luft i bilen på den högsta fläkthastigheten. Växellådan är femväxlad men automat finns som alternativ. Redan den gamla Audi 100 hade en bra instrumentering, till och med en liten fördel jämfört med nya modellen.
Här på den gamla har man en praktisk förvaringshylla ovanpå panelen. Och den hyllan, ja, den saknar man på den nya modellen. Men tillbaka till nya Audi 100. Baksätesutrymmet är generöst, mycket beroende på att framstolarnas ryggstöd har välvts och det ger ett extra benutrymme bak. Under armstödet döljs en förvaringspåse. Den är avsedd för att skydda långa prylar som kan lastas från bagageutrymmet in i kupén. Det vanliga bagageutrymmet är inte heller så tokigt, fast planeringen kunde kanske vara lite bättre. Men trots det så får man i alla fall in 4 sådana här normalresväskor och 4 sådana här mindre. Men det här är väl lite svagt. På en bil för ungefär 100 000 kronor så får man inte mer än ett sånt här nödhjul. Nog skulle man väl kunna vänta sig att man i alla fall fick med ett riktigt reservhjul. Nya Audi 100 är världens första seriebyggda personbil med ett så lågt luftmotståndsvärde som 0,32. Men det innebär inte bara fördelar. De stora välvda glasytorna gör bilen kall på vintern och varm på sommaren. Och det låga luftmotståndsvärdet, ja, det har man mest nytta av i farter som vi inte får köra i Sverige. Men visst har formen gett Audi 100 en högst egen profil, kanske en stilbildare. Framhjulsdriften gör Audi 100 mycket körsäker. På landsväg är den även i väldigt höga farter praktiskt taget okänslig för sidvind. Det är en riktig landsvägskryssare. I stadstrafik då? Ja, där märks det givetvis att Audi 100 är en stor bil. Stor, men inte klumpig. Bra närsikt, det har man genom att huven sluttar kraftigt. Och då ser man väldigt tätt in till bilen framåt. Men sikten bakåt är sämre. Bakpartiet är högt och det försvårar precisionsbackning som här exempelvis vid en fickparkering. Det blir svårt att veta var bilen slutar. Säkerheten för de åkande är hög. Deformationszonen fram är väldigt väl tilltagen. Här är en kul detalj. Vindrutetorkarna fälls ned i huvens bakkant. Och deformationszonen bak är sannoliken heller inget fel på. Det gör Audi 100 till en av marknadens säkraste bilar om olyckan skulle vara fram. På sommarväg är det få bilar som slår Audi 100. Men vagnen klarar sig rätt bra även på svensk vinterväg. Visst, det blir svängarna stora, men bilen går dit föraren vill och det är ju huvudsaken. Men hur beter sig då Audi 100 om föraren skulle överraskas i en hal kurva som är lite mer tvär än man räknat med? Farten är här låga 50 och Audin går rakt fram som vi strax ska se, precis på samma sätt som de flesta andra framhjulsdrivna bilar. Under huven på nya Audi 100 så hittar vi en femcylindrig bensinmotor på 130 hästkrafter eller 95 kW. Åtkomligheten för service är bra. Men batteriplaceringen är inte lyckad. Under det här tunna plastsjoket ska man komma åt och fylla på batterivatten. Det är dumt. Strålkastarspolingen är effektiv, men sitter väl utsatt längst fram på stötfångaren. Det här är i alla fall en praktisk detalj. Strålkastarna kan höjdjusteras beroende på last och det betyder att halvljuset inte behöver vara bländande även om bilen lastas ned. Motorn i den gamla Audi 100 är i princip densamma, även om det är lite sämre att komma åt för service. Ja, det är inte bara skalet på den här nya Audi 100 som är intressant, utan också under skalet så hittar vi en hel del tekniska skojigheter. Och låt oss börja med att titta på framvagnen. Den är utav den självstabiliserande typen, den har fjäderben. Och det här med självstabilisering, det betyder helt enkelt det att skulle man råka hamna med framhjulen på olika underlag, det ena på grus, det andra på isväg, så går bilen i alla fall rakt fram
vid bromsning. Och det är alltså en ren säkerhetsdetalj för att slippa onödiga kast och sladdar. Det där med rost, ja, det hade tidigare Audi-modeller en hel del problem med. Och därför har Audi-konstruktörerna gjort något radikalt. Man har nämligen pressat hela den här undersidan i ett enda stycke. Och därmed så har man sluppit alla plåtskarvar som alltså kan ge rosten fäste. Dessutom så har man behandlat undersidan med ett lager av PVC. Och sen har man innan leverans dessutom doppat hela undersidan av bilen i hetvax. Och här bak hittar vi bensintanken, naturligtvis väl skyddad framför bakaxeln. Tanken har förresten en rymd av hela 80 liter och det betyder en räckvidd på ungefär 100 mil när man har tankat fullt. Den här fyrkantiga baljan här bak, det är helt enkelt utrymmet för reservhjulet. Och den är gjord i glasfiber förstärkt plast, allt för att spara vikt. Den gamla Audi 100 då? Ja, den är faktiskt inte så tokig bil även om den ligger sämre till på den begagnade marknaden. Men det betyder för all del låga priser. Fel då? Ja, det här är mycket vanligt. Stötdämparna fram ger upp och det gör bilen kraftigt gungig vid en inbromsning. Det är en dyr reparation. Och andrahandsvärdet är som sagt inte det bästa. Men det kan betyda en bra affär för dig som just köper begagnat. Ja, visst har det hänt åtskilligt från den gamla Audi 100 till den nya modellen. Men det betyder också ett stort ekonomiskt kliv. En tekniskt högstående bil med för storleken låga körkostnader, jo då. Men smakar det så kostar det också en bra slant. Är det verkligen värt det? Kungens frisyr på våra enkronor är ett bra mått på hur säkert du kör din bil. Från kronans överkant till kungens hår är det 3 mm. Det stämmer perfekt för att du ska kunna kolla att du har bra mönsterdjup på dina däck. Stick in kronan så här. Sätt tumnageln där däckmönstret slutar och läs sedan av. Lagen säger att det räcker med minst 1 mm mönsterdjup på däckens mest slitna ställe. Men väntar du så länge får du bekymmer med naturlagarna. Det är inte bara risken för vattenplaning som ökar. Slitna däck förlänger också bromssträckorna. Här håller båda bilarna 80 och bromsar samtidigt. Den röda bilen med 3 mm däck stannar efter 36 meter. Den blå med 1 mm däck stoppar först efter 51 meter. Det är skillnad det. Kolla däcken med en krona så får du också millimetrarna på din sida.